Älskling? Ja? Det står en kille i trädgården med en motorsåg. Mhm. Han kanske kan hjälpa oss att ta ner björken. Mm. Så här dags? Jag går ut och kollar vad han vill ha i timmen. Hallå, hallå! Man kan alltså säga att depressionen fortsatte ända fram till 1939. Och det... Glad kärleksdata, B. Vi tänkte dela ut lite rosor som har blivit skickade till några av er. Om det är okej att vi stör. Rosor, det gav jag till min fru varje fredag. Vi är separerade nu. Hon har hittat en annan, en yngre förmåga. Så jag lever ensam nu. Ska jag vara riktigt ärlig så har det varit ganska tufft det senaste året. Ja, jag har varit tvungen att lära mig att tvätta och städa och laga mat. Okej! Okay. Kom igen, Ulf. Du fixar det här. Tussan, det är min hund. Ja, det här är Bosse. Det är min hund. Bosse. Ja. Som husse. Äsch. Yes, vi klarade det. Men vadå, vi vet ju inte om de blir köra precis. Jo, ni ser väl hur de kollar på varandra. Mm, de skulle nog leka bra ihop. Men är vi klara nu, får vi gå? Ja, ja, gå. Åh, kan man hitta ett finare par? Ulf och Margot, sitting in a tree. Det här gjorde du riktigt bra. Skulle det gå för sig om ni beskrev händelseförloppet? Alltså jag menar från det att Carl kom hem till ambulansen kom. Ja, här låg jag och sov för jag snarkar så... Solveig kan inte sova om jag ligger inne i sovrummet. Jag tyckte han såg full ut. Så jag sa att han skulle lugna ner sig. Han sjönk ihop här. Jag gick fram och tittade, men ja, jag såg ingenting. Han hade en sån där midjeväska på sig som han brukade ha plånboken i. Ja, jag tog av honom den för att se om han hade blivit rånad. Ja, han fick förskott i morse så att... Ja, igår morse. Men det fanns inga pengar i. Så jag trodde han hade blivit rånad. Plånboken, har ni den här nu? Ja.